Välkommen till Språktidningens podd och välkommen till ett avsnitt som faktiskt inte riktigt är ett traditionellt poddavsnitt. Jag heter Anders Svensson och jag är chefredaktör för Språktidningen och det här är en inläst artikel. Den handlar om slagordet Verklighetens folk. Den här artikeln den finns i Språktidningen nummer 4, 2021, som börjar delas ut idag till prenumeranter den 26 april och det här numret det finns i butik från och med den fjärde maj. Om du gillar det du hör och vill skänka en slant till podden så får du gärna swisha ett bidrag till 123 157 9937 Alltså 123 157 9937. Kom också gärna ihåg att prenumerera på vår podd i din poddtjänst. Och det är också jag som har skrivit den här artikeln som jag nu ska läsa. Rubriken är Slagord i arv. Så gick det till när verklighetens folk bytte parti. Verklighetens folk fyller 30 år. Och som slagord så används det ständigt i den politiska debatten. Men få minns att det myntades av Ny Demokrati. Stockholm den 1 juni 1991. Ian Wachtmeister vibrerar av självförtroende när han ställer sig på scen. I bänkraderna på Nydemokratis första partistämma sitter 300 medlemmar. Trots att partiet bara är fyra månader gammalt är det på god väg in i riksdagen. I opinionsmätningarna ligger stödet på runt 10% och det är retoriken som har ställt partiet i centrum för den politiska debatten. I ena handen håller Ian Vaktmeister en organisationsskiss. Han förklarar för medlemmarna att nydemokrati inte är som andra partier. I pyramidens topp finns partistyrelsen och partistämman. I botten finns verklighetens folk. Han vänder skissen upp och ner. Symboliken är tydlig. I nydemokrati är det verklighetens folk som bestämmer. Greven och industrimagnaten Jan Wachtmeister grundade Ny Demokrati tillsammans med Bert Karlsson, som då ägde nöjesparken Skara Sommarland och skibolaget Marianne. Jan Wachtmeister utsågs till partiordförande. Bert Karlsson fick titeln folkledare. I en intervju i Expressen inför partistämman sammanfattade Bert Karlsson Ny Demokratis partiprogram. Citat, publiken är sommarlandsidén och ingen vet bättre än jag vad folk vill ha. Det första steget mot en karriär inom politiken tog Ian Wachtmeister i tv-programmet Gäst hos Hagge 1989. Han riktade alla svingar mot en politisk elit som han beskrev som världsfrånvänd. Han hånade dem med epitet som järnrumpor, elefanter och broilers. Ian Vaktmeister ansåg att riksdagspartierna hade förlorat kontakten med verklighetens folk. Själv var han aktiv inom Den nya välfärden, en tankesmedja som efterlyste en rad liberaliseringar som skulle gynna näringslivet. TV-programmet blev Ian Vaktmeisters genombrott. Han gjorde sig känd som frispråkig, slagfärdig och orädd. Året därpå fick Bert Karlsson i uppdrag av Hänt i veckan att utnämna en skuggregering. Som statsminister valde han Ian Vaktmeister, sedan en vän hade tipsat honom om den pratglade greven. Citat Det var någon som sa att han var uppkäftig och bra, och Ian sa att politiker hade stora käftar och inga öron. Det var träffsäkert, minns Bert Karlsson. Utnämningen väckte i en Wachtmeisters nyfikenhet. Han slog Bert Karlsons nummer och tyckte sig i andra änden höra en person som hade örat mot marken och förstod vanligt folk. Och Bert Karlsson hörde en person som liksom han själv hade en förmåga att tala i löpsedlar och rubriker. I november 1990 presenterade de Ny Demokratis partiprogram i en debattartikel i Dagens Nyheter. Verklighetens folk blev ett av slagorden som skulle bära Nydemokrati in i riksdagen. Ofta användes det i kombination med sunt förnuft. En egenskap som ledarduon utmålade som en bristvara i övriga partier. Vid ett av de första offentliga partimötena, en studentafton i Lund i februari 1991, ombads en Wachtmeister att förklara skillnaden mellan Ny Demokrati och Moderaterna. Citat ”Vi skiljer oss från dem främst genom att Moderaterna deltar i det politiska etablissemanget, medan vi representerar verklighetens folk.” Ian Wachtmeister tog alltså med sig slagordet in i politiken. Och Bert Karlsson gillade det. Idag tycker han att verklighetens folk är än mer relevant som begrepp. Han anser att budskapet fångar en växande klyfta mellan etablissemang och vanliga medborgare. Citat i Skara är verklighetens folk. Det är vanliga människor som är där och pratar. Jag var där och fick höra allt direkt från dem. Du hittar inte verklighetens folk på Stureplan”, säger han. På affischer och i annonser fortsatte Nydemokrati att angripa de etablerade partierna. Bredvid partisymbolen, ett leende ansikte mot löpsedels gul bakgrund, sammanfattades kärnan i partiets politik, för verklighetens folk. I valet i september 1991 fick Nydemokrati Demokrati 6,7%. Det gav partiet 25 mandat i riksdagen. En segerus i Bert Karlsson stod i talarstolen i strumplästen och firade medan kamerorna blixtrade. I en intervju med TT året på förklarade Jan Vaktmeister att verklighetens folk fungerade som en skiljelinje mellan nydemokrati och de övriga partierna. Citat. Det första vi hörde när vi kom till riksdagen var att vi skulle sluta kalla dem järnrumpor och att vi inte skulle kalla oss själva för verklighetens folk. Retoriken tystnade inte, men redan före valet 1994 hade nydemokrati praktiken imploderat efter en serie av splittringar, uteslutningar och partiledarbyten. Både Jan Wachtmeister och Bert Karlsson lämnade partiet. I valet fick nydemokrati bara 1,2 procent av rösterna och försvann ur riksdagen. Som varumärke var nydemokrati förbrukat. Eftermälet skrevs av de politiska motståndarna. Och det var utspelen om invandringen som många kom att förknippa partiet med. Bert Karlsson hävdar idag att andra partier har lagt beslag på Nydemokratis politik. Samtidigt har de svartmålat partiets avtryck i debatten. Citat, och det fungerade ju, säger han. 15 år efter att Nydemokrati lämnat riksdagen är det Kristdemokraterna så gör Hägglunds dag i Almedalen. Den andra juli 2009 är en behaglig sommarkväll. I sitt tal levererar han den paroll som ska prägla den politiska debatten under lång tid. Genom att tala om verklighetens folk illustrerar Göran Hägglund vad han uppfattar som en samhällsklyfta. Citat. Jag har sagt att vi kristdemokrater är verklighetens folk. men det menar jag inte bara de som är aktiva i partiet utan alla svenskar som lever på ett sätt som vänstern inte vill att de ska leva. De som har familj, arbetar, tar semester och lever sina liv som folk gör mest. Men de hittar vänstern av någon anledning alltid något fel på. Kronikörerna talar om för dem att de ska skämmas för att de är inskränkta. Teaterregissörerna talar om för dem att deras tillvaro är falsk och förljugen. Och i förskolan får barnen veta att lekarna måste vara könsrollsneutrala. Vänstern tycker att det vanliga samhället är ett förtryckande samhälle och därför ska det vanliga klandras och motarbetas. Den svenska vänstern tycker att det är rätt att göra uppror mot sånt som är vanligt, sådär lagom. Göran Hägglund var alltså inte den första partiledaren som talade om verklighetens folk. På samma sätt som Ian Wachtmeister och Bert Karlsson använde han slagordet för att utmåla sig själv som förnuftets röst i en urspårad debatt. När han plockade upp slagordet 2009 verkade de flesta ha glömt att det hade använts av Ny Demokrati. Det dröjde innan medierna uppmärksammade ursprunget. Göran Häglund kände inte till slagordets historia. Men när han fick den förklarad för sig insåg han att politiska motståndare skulle använda den mot honom. Citat Jag hade ingen aning. Men för mig var det egalt om det hette verklighetens folk eller vanligt folk. Jag tror att alla förstod vad det var jag var ute efter att beskriva. Människor som sliter, släpar och strävar på i vardagen på tusen olika sätt och som inte gör sig märkvärdiga och som inte försöker tala om för andra hur de ska leva sina liv, säger han. Slagordet hade uppenbarligen varit i karantän tillräckligt länge för att Kristdemokraterna skulle kunna göra det till sitt eget. Partiet såg till och med till att varumärkesskydda verklighetens folk, trots att det då var känt att det rörde sig om ett stulet budord. Du ska icke stjäla, förutom från nedlagda partiers dödsbon. Som retoriskt grepp var verklighetens folk en fullträff. I september 2009 utvecklade Göran Hägglund sina resonemang i Dagens Nyheter. I en debattartikel skrev han att kulturaden förlöjligade vanliga människor, deras åsikter, deras bekymmer och deras liv. Motståndarna svalde betet och uppmanade honom att definiera motsatsen overklighetens folk. Intensiteten i debatten förvånade honom. Citat, ”Att det skulle skapa någon viss palaver kunde jag ju ana, men kraften i genomslaget var oväntad. Men jag kände också en våg av stöd från väldigt många människor som verklighetens folk uppenbarligen appellerade till. Idag minns inte Göran Hägglund exakt hur han fastnade för verklighetens folk. Han beskriver talet i Almedalen som resultatet av ett lagarbete där flera personer var inblandade. De sökte efter ett begrepp som skulle sticka ut. Citat ”Vi vände och vred på orden. Avsikten med verklighetens folk var att skilja det lite grann från begreppet vanligt folk, som ju är en ganska vanlig retorisk figur, för att visa att man är del av en större stämning. Jag hade kunnat tala om vanligt folk eller om som folk är mest. Men verklighetens folk har något slags rustik aura som sätter sig i folks sinnen. Som begrepp kom det att framstå som lite mer annorlunda än synonymen vanligt folk. Kritiker dömde ut verklighetens folk som ett populistiskt slagord. Göran Häglund håller inte med om. Han anser alltid att den kritiken främst är ett sätt att försöka undvika själva sakfrågan. Samtidigt var budskapet en utmaning för honom som debattör. Citat Det ställde mig inför frågan om hur man konkretiserar det. Alla människor är ju i någon mening vanligt folk. Och alla är vi i någon mening ovanliga, eftersom vi är unika som individer. Men det finns en självutnämnd överhet som vill lägga allt i rätta, som vill tala om vad som är fint och fult och som gärna vill styra över människor på detaljnivå. Trots genomslaget var det en del partimedlemmar som tyckte att verklighetens folk var svårt att använda. Citat Det var en del som gillade att vi rev upp lite damm och tog en diskussion som man upplevde som viktig. Men det fanns andra som var mer ängsliga och inte tyckte att man hade verktygen för att föra den diskussionen. Det kan vara lättare att föra en debatt om skatteskalor eller om en bro som ska byggas. Alla var inte rustade för den typen av debatt, säger Göran Hägglund. Göran Hägglund snitslade den retoriska bana som även efterträdaren Ebba Bush skulle följa. Hon fortsatte att odla bilden av Kristdemokraterna som det sunda förnuftets budbärare mot en verklighetsfrämmande vänster. I sitt sommartal i augusti 2020 fullbordade hon det retoriska kretsloppet när hon kritiserade regeringens och samarbetspartiernas program. Citat. När politik istället byggs på principen att varje parti ska få en bit kaka att dela ut, då riskerar verklighetens folk att försvinna från dagordningen. 30 år senare lever verklighetens folk alltså vidare i debatten. Bert Karlsson är inte förvånad. Han hävdar att andra partier både tog över både nydemokratis lagord och politik. Men han tycker inte att Kristdemokraterna har samma trovärdighet när de talar om verklighetens folk. Citat, det är mer en klyscha nu för tiden, men Göran var nog den partiledare som då var närmast vanligt folk. Göran Hägglund noterar att även politiska motståndare numera talar om verklighetens folk. Som slagord har det etablerats i debatten. Inte heller det var något han räknade med när han ställde sig på scenen i Almedalen den där varma julikvällen 2009. Citat De kan använda verklighetens folk lite ursäktande. De påpekar att de inte tycker som den där Göran Hägglund, men kan ändå inte låta bli att använda uttrycket. Det har jag självklart inget emot. Man tänker ju inte att man själv ska skapa ett begrepp på det sättet. Det var inget som låg i korten. Här kommer en uta. Tre andra stridbara slagord. 1. Folkhem I en riksdagsdebatt 1928 formulerade Per Albin Hansson Socialdemokraternas syn på framtiden. Citat. Det måste en gång bli så att klassamhället Sverige avlöses av folkhemmet Sverige. Folkhem skulle bli partiets kanske främsta slagord. Det har gått i arv från partiledare till partiledare. Olof Palme talade till exempel om det goda folkhemmet, Göran Persson om det gröna folkhemmet, Mona Salin om det röda vackra folkhemmet med gröna starka gavlar och Stefan Löfven om det nya folkhemmet. Men ordet kom in i den politiska debatten redan under sent 1800-tal. Då var det konservativa och nationalistiska debattörer som talade om folkhemmet. Folkhem användes då ofta i samma sammanhang som ord som fosterland och nation. 2. Arbetarparti Inför valet 2006 ville Moderaterna utmana Socialdemokraterna om jobbpolitiken. Partiledaren Fredrik Reinfeldt och kommunikationschefen Per spelade högt. Socialdemokraterna hade länge betraktat arbetsmarknadsfrågor som ett eget revir. De räknade också med arbetarnas röster. Denna historik märks inte minst genom det fullständiga partinamnet. Sveriges socialdemokratiska arbetarparti. Ett av de mest uppmärksammade slagorden i Moderaternas retoriska omgörning var Sveriges nya arbetarparti. Socialdemokraterna rasade mot fräckheten, men det radikala greppet flyttade debatten till Moderaternas planhalva. Tillsammans med Sveriges nya arbetarparti bidrog slagord som utanförskap och arbetslinjen till Moderaternas valframgång. 3. Politiskt korrekt Under tidigt 1900-tal började en intensiv debatt om vad som var politiskt korrekt. Begreppet lånades in från engelskans politically correct. I USA hade det fungerat som ett slagträ i diskussioner i ett par decennier. I Sverige fick politiskt korrekt allt mer karaktär av skällsord. Det användes ofta av debattörer till höger som hävdade att meningsmotståndare till vänster predikade tolerans men praktiserade motsatsen. Den här kritiken riktades bland annat mot feminister och olika rörelser som kämpade för jämlikhet och minoriteters rättigheter. Men vissa försökte återta begreppet genom att bära epitetet med stolthet. I dessa kretsar sågs politiskt korrekt som synonymt med att stå upp för anständighet och inkludering. En lång rad sverigedemokrater har också sagt sig vara stolta över att vara politiskt inkorrekta, där de anser sig säga sanningar som förtigits av andra partier. Den här artikeln den är baserad på ett kapitel i boken Nu svenska, en modern svensk språkhistoria i 121 ord som utkom på förlaget Morfem 2020 och det är jag, då, Anders Svensson, som har skrivit den. Tack för att du har lyssnat på den här inlästa artikeln. Och du hittar alltså den här artikeln i textform i Språktidningen nummer 4, 2021. Om du inte redan läser Språktidningen och vill teckna en prenumeration så kan du gå in på språktidningen.se. Och Om du vill skänka en slant till vår podd så får du gärna swisha ett bidrag till 123 157 9937. Kom ihåg också gärna att prenumerera på podden i din poddtjänst och att följa oss i sociala medier. Vi finns på Facebook, Twitter, Instagram och LinkedIn. Där tipsar vi också förstås om nya avsnitt så att du inte missar något av dem. Tack så mycket och på återhörande.